plugg efter plugget online. Idag tänkte jag skulle titta på hur man multiplicerar in någonting, alltså man gångrar in någonting i en parentes. Det skulle kanske se ut så här ett uttryck. Och tittar man här så finns det liksom ingenting mellan siffran och parentesen. Då ska man tänka att det finns alltid då ett osynligt gångetecken där. Och där står det egentligen 3 gånger parentesen x plus 1. Och sen kommer plus 12 som en liten blindtarm på slutet där. Och då finns det en liten metod, en otroligt populär metod, omåttligt populär metod inom matematiken som kallas för bågmodellen. Och det är alltså ingen båg på det viset att det är något ljug, utan det är helt enkelt som så att jag ska ju ta den här trean och multiplicera med bägge termerna inuti parentesen. Och då, för att hålla reda på det så kan man göra så här att jag börjar med att ta trean gånger x:et och sen tar jag trean gånger ettan, va? Det är det som är bågmodellen. Och kikar vi vad det här blir då, så blir det så här. 3 gånger x, ja, det är 3x, eller hur? 3 gånger 1, det var ganska enkel, va? Det är en 3a. Och där har vi ett positivt tal. Det är också ett positivt tal, så här finns det liksom inget alternativ. Här måste det bli plus också då, före 3an. Och så sen är parentesen klar. Vi har multiplicerat in 3an i parentesen. Och kvar finns då plus 12 som jag lägger på här, va? Den ska alltså inte vara med i själva multiplikationen. Nu har vi fått ett nytt uttryck här. Och nu ska vi kunna förenkla det också kanske lite grann. Snygga till det lite grann alltså. Och då har vi 3x plus 3 plus 12. Det finns bara en x-faktor här. Och det är 3x. Men sen har vi 2 stycken sifferfaktorer. Siffertermer. Det är plus 3. Och det är plus 12. Plus 3 plus 12. Plus 15. Och sen är det klart.